schizofrenia-status. Katatonisk och hysterisk om vartannat. Galen, vansinnig, förtappad, förryckt, förintad, tillintetgjord. Inte längre älskad. Har aldrig varit älskad. Kommer aldrig att älska igen. Medea-status. Hatar sig själv. Hatar sin kropp och sitt underliv. Hatar särskilt sitt underliv. Talar om att skära bort klitoris eftersom den har svikit henne och en gång fått henne att ge sig av med fienden. Medea-status. Är full av hat. Önskar hämnas. Vill se blod, önskar döden. Glömmer bort sitt namn, kallar sig blommornas barn eller dödsmaskinen. Medea-status. Talar osammanhängande. Blandar ihop barnens namn med fåglarnas och hundarnas. Äter inte, sover inte, fungerar inte. Fantiserar om att döda sina pojkar.